Kapitel 1. Jag vaknar. Dagsljuset kommer mjukt genom fönstret. Jag öppnar långsamt ögonen. Jag är fortfarande trött. Jag vill sova lite längre. Men det är tidigt på morgonen, så jag vänder mig en gång till i sängen. Jag andas djupt. Det är tyst. Jag ser mig omkring. Dagen börjar. Jag säger till mig själv, god morgon. Det är de första orden på svenska idag. Jag vill tala svenska varje dag, så jag börjar nu. Även om jag är ensam säger jag, god morgon. Det känns bra. Min röst är låg, men jag hör den. Jag förstår den. Det är ett litet steg, men ett stort framsteg. Jag stiger upp. Jag sträcker armarna. Jag går in i badrummet. Jag tittar i spegeln. Jag ler. Jag borstar tänderna. Jag tar min tandborste. Jag säger, det här är min tandborste. Jag börjar borsta tänderna. 1, 2, 3. Jag räknar på svenska. Det hjälper mig att stanna i språket. Sedan tvättar jag mitt ansikte. Vattnet är kallt. Jag säger, jag tvättar mitt ansikte. Jag tittar igen i spegeln. Jag säger, jag ser trött ut. Men jag mår bra. Jag går tillbaka till rummet. Jag klär på mig. Jag säger, jag älskar mina kläder. Jag väljer en t-shirt. Jag säger, den här t-shirten är blå. Jag tar på mig byxor. Jag säger, det här är mina byxor. Jag sitter en stund. Jag tittar ut genom fönstret. Jag säger, det är fint. Eller, det är grått. Varje mening är en chans. Varje ord är ett steg mot svenska. Förr var det konstigt att tala ensam. Men nu är det normalt. Det är mitt hemliga sätt att träna. Jag behöver ingen kurs. Jag behöver ingen partner. Jag måste bara tala om mitt verkliga liv. Och morgonen är perfekt. För varje morgon börjar likadant. Jag kan upprepa samma saker. Och det är super för att lära. När jag började visste jag inte vad jag skulle säga. Jag kunde bara några få ord. Vakna. Borsta tänderna. Äta. Men jag sa dem. Varje dag. Och mitt huvud började komma ihåg. Orden blev lättare. Meningarna blev längre. Nu säger jag. Jag vaknar 7:00. Jag borstar tänderna. Jag tvättar mitt ansikte. Jag mår bra. Det är små steg. Men det är segrar. Ibland använder jag min mobil. Jag öppnar kameran. Jag tittar på mig själv. Jag säger, god morgon. Idag är det måndag. Jag känner mig glad. Jag spelar in mig. Jag lyssnar. Jag skrattar. Jag gör framsteg. Även om det inte är perfekt är det ett steg. Många vågar inte tala. De väntar på den perfekta meningen. Men jag väntar inte. Jag talar. Även om det är enkelt. Även om det är långsamt. Jag talar. Så växer jag. Och du kan också växa. Du behöver ingen svår grammatik. Du behöver inga svåra ord. Säg bara vad du gör. Säg vad du ser. Säg vad du känner. Så blir svenska ditt språk. Kapitel 2. Jag äter frukost. Efter att jag är klar är jag hungrig. Min mage låter. Den säger, ät något. Så jag går till köket. Jag säger, jag äter frukost. Dessa ord är min nya vana på svenska. Jag säger dem långsamt. Jag äter frukost. Jag öppnar skåpet. Jag tar en tallrik. Jag säger, det här är min tallrik. Jag öppnar kylskåpet. Jag ser ägg. Jag säger, jag äter ägg.
Jag tar bröd. Jag säger, jag gillar bröd. Jag ser smör. Jag säger, jag brer smör på brödet. Varje handling blir en mening. Varje mening blir en övning. Jag behöver ingen svår grammatik. Jag behöver bara mitt verkliga liv. Jag sätter mig vid bordet. Jag säger. Jag sätter mig vid bordet. Jag tar en tugga. Jag säger. Jag äter min frukost. Jag dricker vatten. Jag säger. Jag dricker vatten. Om jag dricker te säger jag dricker te. Om jag äter frukt säger jag äter en banan. Det är en enkel mening, men den räknas. Jag läser ingen bok. Jag gör ingen övning. Jag lever på svenska. Och det är den bästa metoden. Vissa dagar äter jag ensam. Ibland äter jag med min familj. Jag säger, jag äter med min mamma eller min bror äter med mig. Jag ställer små frågor. Vill du ha te? Det räcker. Även om meningarna är enkla är de starka. För jag använder dem i mitt verkliga liv och jag gör framsteg. Ibland är jag lat. Jag har ingen lust att träna, men jag minns. Att lära sig svenska är inte bara för skolan, det är för livet. Om jag kan säga, jag äter bröd, då lär jag mig redan. Jag säger också hur jag mår. Jag säger, jag är glad. Eller jag är lite trött. Jag säger, teet är varmt. Det gör mig gott. Jag talar om min värld på svenska. Och bit för bit känner jag mig säkrare. Jag gör också videor med min mobil. Jag säger, god morgon. Idag äter jag bröd och ägg. Jag dricker te. Jag mår bra. Sedan tittar jag på videon. Jag säger till mig själv, det är bra. Jag talar svenska. När jag började sa jag bara äta te, bröd. Nu kan jag säga, jag äter frukost varje dag. Jag gillar te. Jag mår bra efter maten. Det är hela meningar och de är resultatet av små övningar. Du behöver ingen lärare. Du är din egen lärare. Titta på din mat. Tala om vad du ser. Säg. Det är sött. Det är varmt. Jag gillar det. Jag gillar det inte. Även om det bara är en mening, säg den. Ditt huvud lyssnar. Din tunga minns det. Sök inte efter perfektion. Använd den svenska du kan. Tala långsamt. Tala tydligt. Tala med hjärtat. Kapitel 3. Jag går till skolan eller till jobbet. Efter frukosten gör jag mig redo att gå. Jag tar min väska. Jag säger, jag går till skolan. Eller jag säger, jag går till jobbet. Det är enkla meningar. Men de är verkliga. Och jag säger dem varje dag. De blir mina övningsmeningar. Jag går till dörren. Jag säger, jag lämnar huset. Jag stänger dörren. Jag säger, jag låser dörren. Jag andas djupt. En ny del av min dag börjar. Jag vill tala svenska i varje stund av min dag. Denna del är vägen. Jag går på gatan. Jag ser mig omkring. Jag ser bilar, cyklar, människor. Jag säger, jag ser bilar. Jag ser folk. Jag går vidare. Jag säger, jag går till skolan. Eller jag säger, jag går till busshållplatsen. Det är enkla ord, men de är del av mitt liv. Jag säger dem långsamt. Jag känner mig stark när jag säger dem. Om jag tar bussen säger jag väntar på bussen. När bussen kommer säger jag, bussen är här. Jag stiger på.
Jag säger, jag går på bussen. Jag sätter mig. Jag säger, jag sitter vid fönstret. Jag tittar ut. Jag säger, jag ser träd. Jag ser butiker. Dessa meningar är små, men de är verkliga. Och jag säger dem på svenska. Vissa dagar tar jag cykeln. Jag säger, jag tar min cykel. Andra dagar åker jag bil. Jag säger, jag åker bil. Jag talar också om mina känslor. Jag säger, jag är trött. Eller jag är glad. Eller jag är stressad. Dessa ord hjälper mig att visa hur jag mår. Det handlar inte bara om handlingar. Det handlar också om känslor. Och det gör min svenska mer verklig. Jag tittar ut. Jag säger, klockan är 8. Ord för tid hjälper mig att bygga bättre meningar. Jag går till skolan klockan 8. Jag kommer klockan 8:15. Det är nyttiga meningar som jag kan säga varje morgon. Om någon är med mig pratar jag med honom. Jag säger, är du redo? Han skrattar. Han svarar mig. Och det är ett riktigt samtal. Jag behöver ingen lång text. En fråga, ett svar. Det räcker för att börja. Jag minns första gången jag sa, jag går till skolan. Det var konstigt. Min röst var svag. Jag var rädd. Men nu säger jag det säkert, för jag har sagt det många gånger. Det är hemligheten. Upprepa varje dag. Om jag stannar hemma kan jag också träna. Jag säger, jag går i huset. Eller jag går till köket. Eller jag sitter på min stol. Mitt hus har många möjligheter att tala. Vissa väntar på en kurs för att tala, men vi behöver inte vänta. Vi kan tala när vi går. Vi kan tala på bussen. Vi kan tala med oss själva. Det är inte konstigt. Det är smart. Jag tänker också på svenska. Jag ser någon och jag tänker, han går, eller hon pratar i telefon. Dessa små tankar är en övning. De är tysta men starka. En gång frågade en turist mig, var är stationen? Jag svarade, gå rakt fram. Sedan sväng höger. Det var enkelt, men han förstod. Han sa tack. Detta ögonblick gav mig kraft. Jag förstod att jag kan tala svenska i det verkliga livet. Så idag, när du går till skolan eller jobbet, tala. Säg vad du gör. Säg vad du ser. Säg vad du känner. Även 2 ord är bra. Även en mening är nyttig. Kapitel 4. Jag arbetar eller jag studerar. Jag kommer fram. Jag är i skolan eller på jobbet. Jag andas djupt. Min dag börjar. Jag säger, jag börjar arbeta. Eller jag börjar lektionen. Det hjälper mig att starta dagen på svenska. Jag sätter mig ner. Jag öppnar min väska. Jag säger, jag öppnar min väska. Jag tar fram mitt häfte. Jag säger, det här är mitt häfte. Jag skriver i det. Jag tar en penna. Jag säger, det här är min penna. Jag använder den varje dag. Jag tittar på klockan. Jag säger, klockan är 9. Jag börjar. I skolan lyssnar jag på läraren. Jag säger, jag lyssnar noga. Jag läser vad som står på tavlan. Jag säger, jag läser vad som är skrivet. Jag gör anteckningar. Jag säger, jag skriver vad jag lär mig. Varje handling är en mening. Varje mening är en övning. På jobbet sitter jag vid skrivbordet. Jag säger, jag arbetar vid skrivbordet. Jag skriver på datorn. Jag säger,
Jag skriver meddelanden. Jag kontrollerar mina mejl. Jag pratar med mina kollegor. Jag pratar med mitt team. Ibland är mitt huvud trött. Svenska känns svårt. Då stannar jag. Jag andas. Jag säger, det är normalt. En mening räcker. Jag fortsätter. Jag gör framsteg. Jag tänker också på mina början. Förr kunde jag inte säga något. Nu säger jag. Jag går till skolan. Jag sitter på lektionen. Jag lär mig matte. Jag läser en bok. Det är hela meningar. Det är mina framsteg. Jag talar också i mitt huvud under lektionen eller jobbet. Jag tänker, det här är läraren. Han skriver. Hon ställer en fråga. Jag tänker på svenska. Tyst, men det är väldigt nyttigt. När jag räcker upp handen säger jag. Jag har en fråga. Det är en liten mening, men den är viktig. Det kräver mod, men jag gör det. Och varje gång blir jag starkare. Ibland gör jag fel. Jag säger ett fel ord. Jag glömmer en regel. Jag känner mig lite osäker. Men jag minns. Fel hör till att lära. De är inte dåliga. De är bra. De visar att jag försöker. Om jag inte förstår frågar jag. Kan du upprepa eller vad betyder det? Dessa meningar för mig framåt. De visar att jag är modig. Jag pratar också med mina klasskamrater. Jag säger hej. Jag frågar, hur mår du? Jag svarar, jag mår bra, tack. Det är enkla meningar, men de är verkliga. De hör till livet. När läraren ställer en fråga försöker jag svara. Kanske säger jag bara några ord. Men det är viktigt. Jag säger, det här är mitt svar. Även om det är fel, lär jag mig. Jag lyssnar på de andra. Jag lär mig nya ord. Jag säger, det här är ett nytt ord. Jag använder det imorgon. När jag studerar säger jag lär mig svenska. Jag läser berättelser. Jag skriver meningar. Dessa handlingar är verkliga. Dessa meningar är nyttiga. De gör mig stolt. På jobbet talar jag om mina uppgifter. Jag säger, jag skickar mejl. Jag svarar i telefon. Jag hjälper kunderna. Jag säger det högt, även om jag är ensam. Det känns bra. Varje ord jag säger är ett steg framåt. Varje mening jag talar gör mig starkare. Jag väntar inte på rätt stund. Jag använder stunden nu. Jag pratar med mina vänner. Efter lektionen eller under jobbet ser jag mina vänner. De går bredvid mig. De ler mot mig. De säger hej. Och jag ler också. Jag svarar god dag. Dessa enkla ord är väldigt starka. De ger mig glädje. De hjälper mig att tala svenska. Jag säger, hur mår du? Min vän svarar, jag mår bra. Och du? Jag säger, jag mår också bra. Det är små meningar, men de är verkliga. Det är livets ord, och när jag säger dem är jag stolt. För att jag talar. För att jag skapar en kontakt. Jag sitter med mina vänner. Vi pratar. Jag frågar, vad gör du? Min vän säger, jag läser. Jag säger, det är bra. Gillar du boken? Det är enkla meningar. Men det är ett riktigt samtal. Och så gör jag framsteg. Ibland är jag rädd. Jag tänker, vad händer om jag gör fel? Men jag andas. Jag säger till mig själv, fel är normala. Mina vänner är snälla. De skrattar inte.
De lyssnar på mig, de hjälper, de väntar tills jag talar. Jag lär mig nya uttryck. Jag frågar, vad betyder det? Min vän förklarar. Jag säger tack. Jag skriver ner ordet. Jag upprepar det imorgon. Så minns jag det. Det är min metod. Med riktiga samtal, med riktiga människor. Ibland skrattar vi tillsammans. Vi säger, det är roligt. Jag mår bra. Jag känner mig accepterad. Jag känner mig i gruppen. Svenska hjälper mig att känna mig nära andra. När vi äter lunch tillsammans säger jag, den här rätten är god. Eller jag gillar brödet. Jag frågar, och du, vad gillar du? Min vän säger, jag gillar pasta. Jag säger, jag också. Det är mycket enkla meningar, men de är viktiga. De är verkliga. De gör mig glad. Jag minns tiden när jag inte talade. Jag var tyst. Jag såg de andra. Jag ville tala, men jag vågade inte. Jag var blyg. Jag var ledsen. Men nu talar jag långsamt, enkelt. Men jag talar, och det ändrar allt. Jag upprepar ofta samma meningar. Hej, god dag, hur mår du? Jag också, tack, jag gillar det. Det är mina grunder, jag använder dem varje dag. Jag väntar inte på perfekt grammatik. Jag använder det jag kan. Och jag blir bättre. En gång så glömde jag ett ord. Jag stannade. Min vän hjälpte mig. Han sa ordet åt mig. Jag upprepade det. Jag skrattade. Han skrattade också. Det ögonblicket stannade hos mig. Det lärde mig något. Jag behöver inte vara perfekt. Jag behöver bara försöka. Vi pratar också om våra ämnen. Jag frågar, förstod du lektionen? Min vän säger, lite. Jag säger, jag också. Vi kan studera tillsammans. Då hjälper vi varandra. Vi studerar tillsammans. Det är fint. Att prata med vänner är lätt. Det är roligt. Det har många små stunder. Dessa små stunder hjälper mig att göra framsteg. Jag talar mer. Jag mår bättre. Jag blir starkare.